Kammaren övergår nu till att debattera infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna, svar på interpellation 125 av Jörgen Berglund, Moderaterna, angående hastighetssänkning på E14. Och då går ordet först till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Fru talman, Jörgen Berglund har ställt ett antal frågor om sänkt maxhastighet på väg E14. Och en god tillgänglighet i hela Sverige är nödvändig för att det ska vara möjligt att bo, leva och verka i alla delar av landet samt för att Sverige ska kunna hålla ihop. Regeringen genomför nu stora investeringar i väginfrastrukturen för att stärka tillgängligheten och att öka trafiksäkerheten. Bland annat för att öka säkerheten för oskyddade trafikanter och förstärka bärighet men också tjälsäkerhet. Regeringens arbete med trafiksäkerhet utgår från nollvisionen, där ansvaret för trafiksäkerheten delas mellan de som utformar och de som använder transportsystemet. Och en av Trafikverkets många åtgärder för att minska antalet döda och svårt skadade i trafiken är att anpassa hastighetsgränser utifrån vägens utformning. Regeringen beslutade under förra mandatperioden om en ny nationell trafikslagsövergripande plan för transportinfrastrukturen för perioden 2018-2029. Och den omfattar satsningar på över 700 miljarder kronor. Och efter regeringens förslag i budgetpropositionen för 2018 så tillfördes 100 miljoner kronor per år under perioden 2018-2020 till vägunderhåll, bland annat i syfte att främja den regionala tillväxten och goda levnadsvillkor på Sveriges landsbygd. Och till följd av regeringens extra ändringsbudget här för 2020 så tillfördes 300 miljoner kronor för vägunderhåll i landsbygd under 2020. Regeringen har dessutom i budgetpropositionen för 2021 föreslagit ytterligare ökningar av anslaget för vägunderhåll med 500 miljoner kronor per år 2021-2023, där fokus bland annat är det finmaskiga vägnätet på landsbygden. Jag vill också framhålla att åtgärder som förkortar restiden på landsbygd ska prioriteras, då Trafikverket nu fördelar upp till 1 miljard kronor för att samfinansiera trafiksäkerhetsåtgärder på det regionala vägnätet. Trafikverket genomför för närvarande en översyn av hastighetsgränser på flera vägar runt om i landet, men har ännu inte fattat något beslut om just E14. Och jag kan inte föregripa myndighetens beslut i den frågan. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Jörgen Berglund, Moderaterna. Varsågod. Tack. Fru talman, jag vill inledningsvis tacka statsrådet Eneroth för svaren på frågorna. Dock så var det inte mina frågor han svarade på, för jag efterfrågade nämligen inte en uppradning av regeringen satsar på olika vägar från år till år. Det ska vi vara ärliga och prata pengar, så kan vi väl konstatera att vi moderater lägger mer pengar till vägunderhåll än vad regeringen gör, vilket vi också gjort i, tror jag faktiskt, samtliga våra skuggbudgetalternativ. Nej, fru talman, det jag efterfrågade var 1. Vilka åtgärder avser ministern att vidta för att stoppa sänkningen av maxhastigheten på E14? 2. Om ministern inte avser att vidta några åtgärder för att stoppa sänkningen, vad är motiven? Och 3. Anser ministern att sänkt hastighet på E14 underlättar eller försvårar för människor och företag att leva och verka på landsbygden? De här tre frågorna är fortfarande obesvarade, men jag hoppas naturligtvis att statsrådet tar tillfället i akt i hans 3 efterkommande repliker att svara på de frågorna. Fru talman, varför är det då så viktigt att den här hastighetssänkningen på bland annat E14 inte kommer till stånd? Det finns ju fler vägar som också hotas eller redan har fått nedsatt hastighet. Men jag tänkte dock uppehålla mig till just E14 som är en viktig pulsåder i min valkrets. Det är en livsnerv för människor och näringsliv. I stora delar av Sverige, inte minst i norra Sverige, är väldigt många människor beroende av bilen. Att ta sig till jobbet, hämta och lämna på skola och förskola, handla mat, besöka vårdcentralen eller hälsa på släkt och vänner. Inte sällan sker det här med ganska stora avstånd, där de större vägarna är centrala, som till exempel E14. I stora delar av Sverige är det inte cykelavstånd. Kollektivtrafiken är inte så utvecklad som i Stockholm.
och bilen är det som står till buds. Fru talman, det är inte bara människor som är beroende av bilen och vägar som E14. Det är också näringslivet. Västernorrland är en skogsindustrilän som bidrar med tusentals jobb och skatteintäkter med många miljarder per år. Pengar som gör det möjligt med välfärd. E14 är en viktig transportlänk för industrin längs Norrlandskusten. Men också en viktig väg för bland annat turismen i Jämtland, som även statsrådets socialdemokratiska partikollegor har motionerat om många gånger här i Sveriges riksdag. Kort och gott är en fungerande, snabb och säker E14 inte bara viktig för de berörda regionerna utan för hela Sverige. För utan vägar stannar Sverige. Fru talman, alldeles nyligen så ägde det rum ett möte i Ånge kommun i sydvästra Västernorrland. Med på mötet fanns det socialdemokratiska kommunalrådet och det moderata oppositionsrådet, och de var överens. Dialogen med Trafikverket ger inget resultat. Nu måste vi gå vidare och påverka våra rikspolitiker. Det här sa de till Sundsvalls tidning. Trafikverket hade nämligen meddelat att i slutet av 2021 tänkte de sänka hastigheten från 190 till 80 km i timmen. Jag är ju en sån där rikspolitiker, precis som statsrådet är. Så det är alltså vårt ansvar nu. Det är vårt ansvar att se till att människor och företag kan fortsätta leva även utanför storstäderna. Jag tänker göra vad jag kan för att stoppa sådana här förslag. Nu frågar jag igen. Vad avser infrastrukturminister Tomas Eneroth att göra? Tack. Tack så mycket, infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Tack också Jörgen Berglund. Det är intressant med Moderaterna som nu då i opposition säger sig vilja satsa mer pengar till vägarna. Det gjorde ni aldrig i regeringsställning. Faktum är att den problematik vi har idag med bristande kvalitet i vägar, inte minst på landsbygd, hänger ju samman med att ni prioriterade skattesänkningar. Det var viktigare med ett jobbskatteavdrag 1, 2, 3, 4. Det var viktigare med satsningar i storstädernas infrastruktur än att satsa på vägar. När vi kom till regeringsmakten så valde vi att lägga 100 miljarder kronor mer i den nationella planen för infrastruktur. Bara på vägar så är vägunderhållet 164 miljarder, och det har ändå inte räknat in bärighet och källsäkerhet och andra trafiksäkerhetsåtgärder. Och skälet att jag nämner dessa i interpellationssvaret, det tror jag de flesta begriper. Det är för att det är om vi har bra vägkvalitet som vi inte behöver anpassa hastigheterna. För se 2014, då gav alliansregeringen beskedet att om man inte förbättra vägstandarden så ska Trafikverket arbeta med hastighetssänkningar på vägarna. Jag tänker att det är bra att vi kortar restiderna. Jag tänker att det är bra att vi har bra och lämpliga hastigheter för att det ska vara attraktivt att bo, inte minst på landsbygden. Därför har vi valt att också göra stora satsningar, inte minst på vägar i landsbygd. Det är ju välkommet att Moderaterna nu i opposition tycker det är viktigt, men i regeringsställning var annat viktigare än att satsa på infrastruktur. I grunden så är det därför viktigt hur mycket resurser vi lägger. Men inte bara. Vi valde ju i nationell plan 2018 som jag kunde presentera att från statens sida också säga att vi är beredda att gå in och samfinansiera vägar ute i länsvägarna. De som kommuner och regioner har ansvar för. Just för att till exempel få till stånd mitträckesuppsättning. Så att man istället för att sänka hastigheten sätter upp ett mitträcke och till och med kan höja från 90 till 100. Och på det sättet har man i många delar av landet, kanske inte i så stor utsträckning där Jörgen Berglund kommer ifrån, men i många ställen i landet har man gjort en omprioritering av länsmedel för att kunna uppgradera men samtidigt öka trafiksäkerheten. För det är ändå till slut trafiksäkerheten vi pratar om, och jag kan bli bekymrad när en del, jag ska inte anklaga Jörgen Berglund för hastighetspopulism, men jag ser ju ibland hur en del tycks glömma det faktum att hastighet dödar. Hög hastighet dödar. En sänkning från 90 till 80 km i timmen, ja, det innebär restid på 50 sekunder mer per mil. Det innebär, har du en sträcka på 3 mil så är det 2,5 minuts längre restid. Men sannolikheten att dö i en olycka ökar dramatiskt. Så det är klart att vi har ändå och beakta att vi vill att färre ska skadas och dö i trafiken. Och faktum är att förra året var det lägsta antalet skadade och döda i trafiken någonsin.
Jag tycker det är viktigt att vi fortsätter rusta upp Sveriges vägar så att vi inte behöver arbeta med hastighetssänkningar. Vi har tillfört mer medel så att man också på länsvägarna kan göra sådana insatser. Och jag tycker att en prioritering naturligtvis borde kunna vara längre pendlingssträckor. Men jag tycker också att politiker som säger sig vilja värna liv och hälsa och trafiksäkerhet också ska våga tala om att på en kort sträcka på kanske 3 mil så kan 2,5 minuters längre restid rädda liv. Det måste vi också våga stå för även i Sveriges riksdag. Tack så mycket, Jörgen Berglund, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag noterar till min besvikelse att statsrådet gärna blickar bakåt och inte framåt och pratar om historien. Jag pratar om vad vi står här och nu och en regering som Thomas Eneroth tillhör är inne på sitt 7:e år. Jag pratar gärna framtid. Jag tycker det är viktigt. Sen tycker jag inte riktigt om det här när man pratar hastighetssänkningarna. Att man drar upp att ja, men om man bara sänker lite grann. Det här påverkar människors vardag väldigt mycket. Det är bara några minuter. Men de här minuterna tickar på för varje mil längre från man kommer till sin pendlingsort. Och ska vi prata om minuter, ja, då kan vi också diskutera höghastighetståg där man sparar minuter också på sådana korta sträckor och till ofantliga summor pengar. Men nåväl med det sagt, fru talman, så det jag så att säga efterfrågar från statsrådet är ju någon slags åsikt som man uttrycker. Vad tycker han om de här sakerna? Tycker han att det är bra? Tycker han att det är dåligt? I det skriftliga svaret kunde jag utläsa att ja, det här kan nog inte statsrådet gå in på, för det är ju nämligen så att det är Trafikverket som är ansvarig. Men man kan ju till exempel tänka sig att statsrådet då genom ett regeringsbeslut som regeringen fattar och tydliggör för Trafikverket vad avser de övergripande transportpolitiska målet som vi har. Och då har vi de två delarna som heter funktionsmål som ska medverka till att ge alla en grundläggande tillgänglighet med god kvalitet och användbarhet samt bidra till utvecklingskraft i hela landet. Så har vi hänsynsmålet som handlar om hur ska vi få ner antalet skadade och döda i trafiken, kopplat också till miljömålen. Det står också att de här målen ska vara jämställda. Men senare i de här texterna kan man läsa att någonting som ruckar balansen. Det står nämligen så här: för att det övergripande transportpolitiska målet ska kunna nås behöver funktionsmålet i huvudsak utvecklas inom ramen för hänsynsmålet. Så mycket för att de här målen var jämställda, det är de alltså inte. Det där med utvecklingskraft i hela landet är ju underordnat. Och det här har ju nu regeringen själv skrivit. Och jag kan inte se att det har någonting med Trafikverket att göra. Jag menar att det ligger i statsrådets makt att göra någonting åt det här. Och det hoppas jag verkligen att han gör. För jag tror i grund och botten att vi är överens om att hela Sverige ska kunna leva. Statsrådet tar ju också upp antalet döda i trafiken. Jag läste en rapport från Trafikanalys, myndigheten med Trafikanalys, från april i fjol. Och där säger man ju helt sonika att de transportpolitiska målen och deras utveckling slår fast att dödligheten minskar och att målet om antal döda trafiken bedöms kunna nås i tid. Ja, det är alldeles utmärkt. Då tänker jag, då är det ju ännu mindre anledning att skynda på med de här sakerna. Utan det måste vara bättre att satsa på säkra vägar med till exempel mittseparering. Att mittseparera E14 skulle vara betydligt billigare. Låt hända att man tjänar minuter för de människorna, men det kostar betydligt mer med höghastighetståg. Jag hoppas att statsrådet kan visa att det går faktiskt att göra de här förändringarna. Och att faktiskt upprätthålla att funktionsmålet och hänsynsmålet också ska vara jämställt. För om inte, då har han ju faktiskt svarat på min tredje fråga. Han anser alltså att en hastighetssänkning försvårar möjligheterna att bo och verka på landsbygden, men är inte beredd att göra någonting åt det. Statsrådet får gärna visa att jag har fel. Tack. Tack så mycket, infrastrukturminister Thomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. När jag hör Jörgen Berglund så förstår jag att han vill fly till framtiden istället för att ta ansvar för det som Moderaterna tidigare beslutat om. Att inte lägga pengar på vägarna, att lämna över ett illa nedslitet både järnvägssystem och vägsystem med uppenbara brister eftersom Moderaterna i regeringsställning valde att prioritera skattesänkningar. Och det är ju skälet till att vi nu gör omfattande investeringar i både järnvägssystemet och i vägarna.
164 miljarder. Inte minst omfattade insatser just på vägunderhåll och trafiksäkerhet för att se till att man inte behöver sänka hastigheten utan faktiskt till och med kan höja den på sträckor där vi får mitträcken. Och jag tycker att det intressanta hade möjligtvis vara att höra Jörgen Berglund resonera lite kring hastigheter. Är det vid något tillfälle, vid någon kvalitet på en väg som Jörgen Berglund tycker att det är befogat att ändå anpassa hastigheten? Det är ju ändå så, och det är inte som jag tycker nu, jag vill ändå säga det. Det här är forskning, och den ska vi ju tro på, tycker jag nog. Så säger vi att risken att omkomma minskar med 40% vid en kollision i 80 km jämfört med en kollision i 90 km i timmen. Jag tycker vi ska komma ihåg det när vi raljerar över hastighetssänkningar på kortare sträckor. Och jag tycker att det är rimligt att vi prioriterar och gör förstärkningar i vägarna för att inte få hastighetssänkningar, inte minst på längre pendlingssträckor eller där det är viktigt för besöksnäringen. Men jag tycker också att man som politiker måste ha modet att säga att trafiksäkerheten är viktig. Och det är inte någon slags automatik. Jag noterar att Jörgen Berglund refererar till Trafikanalys. Det är ju inte med automatik det är så att dödligheten minskar i trafiken. Det är ju tack vare de investeringar vi gör. Tack vare att fordonsindustrin arbetar med säkra bilar, att vi förnyar bilparken. Tack vare att vi inför regler. En av mina första insatser var att se till att det blir förbjudet att sitta och prata i mobiltelefon under tiden man kör. Det var tillåtet förut. Det är ganska rimligt att man ägnar uppmärksamheten åt att köra bilen och titta framåt. På det sättet kan vi minska dödligheten i trafiken. Men vi kan också öka säkerheten genom att sätta mitträcken. Där gör vi historiskt stora satsningar. Och att Moderaterna nu i opposition är beredda att lägga resurser på detta, det välkomnar jag, för det behövs. Men jag tror också det är viktigt att man för en diskussion. Det handlar inte om, för att citera Jörgen Berglund, det är ingen fara att sänka hastigheten lite grann, tror jag citatet var. Jo, men det är ju faktiskt en viss fara om man inte beaktar vilken risk det innebär att inte sänka hastigheten i rätt sammanhang. Hastighet dödar, och det vet alla trafikforskare. Låt oss se till att lägga tillräckliga resurser på våra vägar för att kunna se till att vi har korta pendlingsavstånd. Bygga ut järnvägssystemet så att, jag noterar att Jörgen Berglund raljerar över nya stambanor för höghastighetståg, men se, det kommer att byggas stambanor i så fall som går via Linköping, Norrköping, Jönköping, Borås, Hässleholm, och därmed öka pendlingsmöjligheterna så lastbilar men också människor som pendlar till jobben inte behöver ge sig ut på vägar där det kan vara trångt utan åka säkert och klimatsmart med tågen. På samma sätt som jag hoppas att både Botniabanan, Ostkustbanan, Norrbotniabanan och andra satsningar faktiskt gör att vi kan minska trycket på vägtrafiken där det är möjligt. Det är så vi bygger ett hållbart transportsystem. Det är så vi har modet att också ta investeringar att klara klimatomställningen. Det är den nationella transportpolitiken. Och i denna frågan så fortgår det investeringar på E14 för att öka trafiksäkerheten. Men jag tycker också det är viktigt att prioriteringen ska vara på längre pendlingssträckor. Och i den diskussion vi har framöver om nationell plan så hoppas jag då se Jörgen Berglund och Moderaterna vilja ha mer pengar till infrastruktur. Det behövs, det tycker nog varje infrastrukturminister. Tack så mycket Jörgen Berglund, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Tack fru talman. Jag måste säga att det blir ju väldigt fel när statsrådet säger att Moderaterna lade inte pengar på vägar utan prioriterade skattesänkningar istället. Det där är ju inte helt enkelt sant. För då skulle ju, det faller ju statsrådet på eget grepp. Det är ju statsrådet, den regering som han ingår, som bland annat har avskaffat värnskatten för någon som tjänar allra mest, har också sänkt flera andra skatter. Men uppenbarligen kan ni ju ändå få till väginfrastruktur, för det är faktiskt så det fungerar. Och om jag var tydlig, fru talman, eller om jag var otydlig vad det gäller att hastighetssänkningarna, att det inte är så viktigt att det skulle rädda liv, då var jag väldigt otydlig. Det är klart att det gör det. Men en invändning man också kan ha när man alltid använder det där, det är att varför sänker man inte till 70, 50, 40? Jag tycker inte att det håller. Jag tycker att det som är bättre att göra de här investeringarna, det är de jag efterfrågar. Men fru talman, jag har ju ingen anledning att söka konflikt i statsrådet i frågan om sänkt hastighet bara för sakens skull. Absolut inte. Men jag är inte den som tittar bakåt. Jag vill se framåt. Jag vill lösa problem och utmaningar, och det var därför jag en gång också engagerade mig politiskt. Jag tycker att problem och oönskade effekter av politiska beslut ska rättas till och inte låta det gå prestige. Och det upplever jag att det gör i de här frågorna. Ibland gör man fel, ibland blir det fel. Det gör både socialdemokrater och moderater. Fel
begångna medvetet eller ej, kan man rätta till. Och de som tog de här besluten nu hade ju inte utgångspunkten, det förstår jag också, att försämra för människor och företag utanför storstäderna. De tog ju sin utgångspunkt i att rädda liv och minska utsläpp, och det är ju viktigt. Men det är balansen mellan de här utgångspunkterna och möjligheten att bo och verka där bilen är nödvändig. Den får ju inte bli för stor, då faller ju så att säga legitimiteten. Och det anser jag att det har blivit i det här. Avslutningsvis, fru talman, jag vill skicka med statsrådet något att fundera på. Och det är inte jag som har kommit på det. Det är ett kort citat från Abraham Lincoln. Man ska aldrig skämmas för att medge att man har gjort fel. För det betyder att säga att man är klokare idag än vad man var igår. Tack så mycket. Tack. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, slutanförande. Varsågod. Tack fru talman. Tack Jörgen Berglund. Och vi kan säkert fortsätta diskutera, och jag uppskattar om Jörgen Berglund också vill se till att vi satsar mer på kvaliteten på våra vägar och också inser att hastighet dödar. Sen är det en skillnad, mer sakupplysning, mellan att sänka från 90 till 80 eller 70 till 50 och 50 till 40. Det är viktigt i många sammanhang att sänka hastigheterna, men mellan 90 till 80 är det en väldigt stor skillnad i krockvåld och hur bilarnas konstruktion är och vilket skydd det ger för individer. Det är därför. När det är just E14 vill jag ändå upprepa det, för jag tror det är viktigt för de som följer debatten att höra. Trafikverket genomför nu en översyn. Det har inte fattats några beslut om hastighetssänkningar på just E14 som jag förstår det. Skulle det göra det, så är det också så att då kan ju den besluten komma och överklagas. Och överklaga sådana beslut, ja, då hamnar de hos mig. Det händer. Vi får en hel del överklagande faktiskt när det gäller hastighetssänkningar. Och i många fall har jag också återförvisat ärendena och sagt att här delar inte Trafikverkets uppfattning. Jag vill att ni ytterligare tittar på hur framförallt Trafikverket och kommuner har resonerat tillsammans. För här krävs ju, här ska det vara en välfungerande dialog där Trafikverket kan vara med och medfinansiera och samfinansiera insatser, och där kommuner och regioner kan säga att ja, men vi ändrar i vår länsplan för att just här på den här viktiga sträckan sätta upp ett mitträcke. Så gör man i många delar av landet. Jag hoppas att man också vill göra så i Jörgen Berglunds valkrets för att på det sättet se till att öka trafiksäkerheten. Det är så vi ska jobba med trafiksäkerhet. Vi ska jobba tillsammans och vi ska också se till att vi hittar rätt prioriteringar. Det är viktigt inför nationell plan som vi snart ska fatta beslut om eller arbeta med. Men det är också viktigt i politiken i allmänhet. Och min utgångspunkt är att försöka lyssna på motståndarnas bästa argument. Det brukar ligga någonting där i. Och i Jörgen Berglunds fall, det är klart att vi ska jobba tillsammans med att säkra kvaliteten på våra vägar. Låt oss hjälpas åt där. Tack så mycket för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 125 av Jörgen Berglund, Moderaterna, angående hastighetssänkning på E14 avslutad.